Nu lämnar jag Skeppnans naturreservat. Jaha, så där är jag framme vid Långsjön och Svartsjöns naturreservat. Och vid Långsjön ska ta en paus. Inte så långt kvar. Här är Svartsjön. Nu är det lite varmare. Nu är det 15 grader ut ungefär. Riktigt trevligt ställe här. Det var ju för ett år sedan. Det blir nog bra. Folk på andra sidan. Det här blir bra för mitt tält. Kanon. Jaha, nu har jag kommit fram här till sjön Trehörningen, paradiset. Och änderna håller på att plaska här bak i vattnet. Jag hittade en tältplats här som såg väldigt plant och fint ut, förutom lite rötter. Och det var jättebra tills jag försökte sätta ner tältspikarna. Då önskade jag att jag hade haft en hammock istället.
För jag fick ner tältspiken ungefär 3-4 cm, sen är det berghäll under. Så att det blir att sova så här. Det blir poncho och över själva sovsäcken och så på liggunderlag på marken. Ponchon är bara för lite vindskydd. Vi får se om det funkar. Det blir nog bra. Det är bara en natt. Middagen idag består av blåbands, orientalsk kyckling med couscous. Får vi se hur det smakar. Jag får med att den är god. Jag tror jag äter den förut. I Göteborg står jag nere och rör den på vatten. Så att det är klart snart. Den är kokad sen. Läcker lite i pipan, ser ut som. Och varmt var det också. Jag brukar lärma sig och röra om ordentligt nere i hörnen. Annars så är det lite krispigt eller sista som är kvar där nere. Står där och gotta till sig lite. Jag tittar på termometern så länge. 4-5 grader och sånt där. Får se om det blir minusgrader i natt. Jag hade ju tänkt att slå upp mig i tält här, men det är ju en berghäll under. Så det gick inte så bra. Jag orkar inte springa runt och leta i skogen. Jag tyckte det var en fin plats det här vid vattnet. Så jag la ut sovsäcken på liggunderlaget och sen hade jag en poncho som jag fyllt ut ryggsäcken med som jag har lagt runt. Det blir som en liten bivack. Får vi se om det funkar. Här har vi soluppgång. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Och prenumerera jättegärna på kanalen, det kommer mycket mer. Ha det bra, hej!